Varmt välkomna till LA! Alltså vi är tillbaka. Igen. Ja, igen. Och det är 31 grader varmt och det är strålande sol. Ja. Och det ska vara det hela vår vistelse. Det har varit lite dåligt här nu några dagar så vi har varit lite oroliga. Men när vi landade så kom solen. Så kom solen. Och alltså den här vloggen den är maxad. Det vankas event, det är som vanligt Air One Target, Ska vi på Target? allt sånt ni vet. Och massa god mat och allt annat trevligt vi brukar göra i LA. Så jag hoppas ni kommer tycka den här vloggen är kul. Nu är det lite hike. Ja, nu blir det hike till att börja med och sen får ni följa med på en maxad trevlig dag. Och så fler dagar såklart. Hur känns det då? Ja, det är redan jobbigt. Alltså, kommit liksom upp för några backar. Men nu börjar det bli varmt. Nu börjar det bli varmt. Vi skulle ju köpa vatten här också av vattenkillen men han har inte kommit än. Nej, jag är jättelivrädd att vi ska gå utan vatten. Det är bara vi som gör sånt. Vad jobbigt då. Jobbigt. Ja, jag vet inte varför jag ser trötta ut med den här nere. Sen blir ju armhävningar där uppe, kommer du ihåg? Ja. Yes. Jag är så trött att det varit intressant med fågelskådning. Det var mest alltså fågelskådning jag var ute efter. Se vad jag hittar här i skogen. Andetagen är något helt annat. Ja, nej. De är inget problem. Det är så Jag jävla önskar vara en fint. hund och kunna dricka. Alltså, we made it. Titta upp. Oh, wow. Oh. Är det rattlesnake? Ja. Fy, kan den försvinna? Nu går vi förbi den. Kristoffer, Ja. det där var inte kul. Jag tror att det var en farlig orm. Alltså, Var det? Alltså, det är en rattlesnake. Alltså Vadå en farlig? En skallerorm. Jag är jätterädd. Jag visste inte att det fanns sådana ormar här. Men fy, är du på riktigt? Ja. Vi måste härifrån. Jag är Men jätterädd. jag måste filma Jag hade samtidigt. just tagit mig upp Ja. och var glad. Skynda dig. Skynda då. Va? Jag Är du rädd för skiträdd. ormar? Nej, men jag är inte rädd för ormar egentligen, men jag är rädd om de är farliga såklart. Ja, den där är jättefarlig. Men sluta! Ja. Vadå jättefarlig? Ja, men du kan googla upp själv. Vad menar du? Alltså kan man dö? Ja, det kan man. Men sluta, men nu är jag så rädd. Hunden, inte ligga där. Kom nu. Det finns en skallerorm där. Kom. Man måste rädda alla hundar. Det är rätt brant när man ska ner här alltså. Ja, jävligt bra. Undrar vad helikoptern gör här. Ja, de ska väl hämta någon nu som har blivit biten. Har du beställt såna här Uber-shopper nu? Ja, jag beställde en liten Uber-helikopter nu. Jag kände, jag orkar inte. Men du, imorgon Ja. då tar vi med vatten. Imorgon blir det så jävla mycket vatten och vi går 2 timmar tidigare. När vi ändå är vaken så tidigt. Så nu hörni ska vi faktiskt till ett Target. Otippat. Du har ändå varit här i alltså, Ja, typ 18 timmar i landet. utan att gå på utan Target. torka. Ja. Utan att gå på någon sån. Target eller CVS eller någonting. Vi går till poolen efter det här. Ska ni få se hur fint det är där. Det är så jävla fint där uppe. Vi går till poolen, badar lite och sen går vi ner och äter lunch. Shoppa lite. Vi ska ta en liten Sephora-tur för lite nyheter som har kommit som känns väldigt kul. Och så ska vi väl bara hänga runt och mysa och shoppa och äta och så va? Eller hur? Kommer bli Får vi perfekt. se vad det blir för middag ikväll. Men först ut så går vi till Target. Stairs to heaven! Är du nöjd att vara tillbaka på Target? Speciellt när det finns massa roliga grejer. Ja. Är du ute efter strumpor? Jag är så jävla trött på att leta strumpor. Jag ska kasta alla mina och så bara köpa nya. Vi har tryckt här. Behöver hjälp. Behöver hjälp. De är inlåsta. Jag har i alla fall köpt en sport-bh, en prickig bikini och en blå jättefin. Hade de den på riktigt? De har kylen. Kolla. Den här har vi varit på jakt efter i 2 år. LED, UV inuti, man gör små saker. Vi har ju såna här bollar hemma, men jag köpte 2 extra. De har kylen. Kan du köpa 2 Vad då? ska jag Nej!
Jag ska göra minigrejer hemma nu. It's time to fill my mini brands fill the fridge. So we're starting with the eggs, they're all going in the top. Then we need some milk for breakfast cereals this week, some turmeric shots to start our day well with. Alltså jag ska bli en sån galen person som bygger minigrejer i kylen. Alltså nu börjar ju allting komma i påsk. Så nu är det liksom Reese's, alla de här har då ägg, olika bunnies. Bakom dig är det hur mycket som helst i påsk. Kolla alla ägg. Har ju ingen sån kaffehörna just nu, men det kommer ju bli en jävla kaffehörna framåt. Ska vi ha kaffehörna på Lilian? Om vi ska. Lilian ska ha en så jävla stor kaffehörna. Alltså då ska jag åka till America direkt och bara fylla till alla högtider. Oj, här med. Här är massa bakgrejer till... De här var ju söta. De här kan man ju göra coola isbitar också. Ja, snyggt. Ska vi Kolla köpa här. en sån? Jo, kolla här vad gulligt. Jag Marshmallows. ska kolla. Och så här, sådana som du kan dekorera med. Men det här var ju på riktigt en ganska bra. Ja, de är jättefina. Tänk vad fint att göra sådana. Ja, små morötter och... Ja, olika kapp. Ja, men en sån tar vi. Åh, vad fint i våren. Kolla. Det här behöver Lilian. Alltså jag känner det. Jag handlar till Lilian framåt. Letar du ursäkter nu för att handla? Emotional support, chickies. Hej, hallå. Så. Har du sett att det finns till och med ansiktsmasker med kycklingar? Nej, Jo. det måste vi väl ha. Kolla. Chilling with my chicks. Åh. Så jag går in i karaktär ständigt. Nu är det liksom påskkaraktären. Nu är jag inne i den. Här kan man till Du är lite leta... påskigt också med det gula. Här kan man ha till när vi ska leta ägg ute i trädgården. Har man dem, vet du. Alltså jag skulle ju verkligen bli en kul mamma, eller hur? Ja, Alltså förstår du hur mycket sånt här jag hade haft? det hade handlat. Alltså barnen hade ju gått och letat ägg i liksom all evighet. Här har vi infraröd skalpborste och även skalpkeps. Oj, det är ju sån där jag sa att jag ville ha. Ja. Kan vi inte testa att köpa en sån? Jo. Att du ändå lyckas fylla upp en vagn när vi skulle in och köpa strumpor. Det är Jag ändå... vet hur jag ska lura in dig. Jajamän. Nu ska vi ha tandblekning. Alltså efter vi nu har varit i Korea, gjort en glow-up, så tänker jag tänderna behöver glow-up. Och det här är de bästa som finns. Crest. Vilken? Crest. Det här är sensitive, det kanske är bra att ta tänker jag. Annars är det väl de här 1 hour express. Första target-rundan är done. Alltså vi borde låsas in båda Ja, två. jag vet. Alltså kolla här. Vi borde omyndighetsförklaras. Alltså att du ändå liksom köpte en liten kyl. En kyl. Ja, bikinis, kläder, massa fint, lite Easter och sen de här LED-grejerna. Mycket spännande saker. Men alltså det känns som att man skulle kunna köpa vad som helst med Target. Man hamnar ju liksom i en sån här Ja, jag shoppingbubbla vet. liksom. Så nu så ska vi till hotellet igen. Alltså kolla på henne, hon är ändå ståtlig i bilen. Alltså. Ja, jag vet. The Yukon. Hello my Yukon. Att de ändå frågade mig när jag hämtade ut den om jag ville uppgradera till en ännu större. Så lilla bilen. Jag säger ju som jag sa förut, alltså tänk er ställs här bredvid. Här är hon. Tiny little one. Thank you. Skål. Hello. Älskar det här stället. Ja hörni, då har vi... Välkomna tillbaka. Ja, då har vi varit och ätit. Otrolig mat, eller hur? Alltså jag älskade Ivy. Alltså det är hetsigt och det är mycket folk och det är högljutt. Men jävlar vad bra personalen är. Det är liksom bara... De är så snabba, trevliga. Nej, det är ett 10 av 10 ställe om ni är här. Och det är även fint för man kan köpa med sig porslinet hem. Det är väldigt Fan, det fint. skulle vi göra. Jag vet, men snälla, vi har ju fler dagar. Vi hinner ju förbi The Ivy. Du tänker så? så? Ja, jag tänker så. Och nu ska jag faktiskt fixa naglarna. Så nu är vi på den här salongen som Rebecca tog med mig till när vi gjorde badrumsskåpet med henne första gången. Känns ju lite konstigt att vara här utan henne. De kör PO. Okay. Ja, De är i Mexiko. de är i Mexiko. Jag slipper va? Ja, du slipper. Du behöver inte göra någon behandling idag. Men imorgon ska vi faktiskt på behandling.
Ja just det, och det är Hanna bokar så det kan vara vad fan som helst. Men det är Ole Henriksens spat, så jag tror att det bara kommer vara snäll behandling. Lite gosig och Det mysig. brukar låta sådär, little hug. Nej, de har inga nålar och grejer där. Det har de inte. Om ni har missat den Korea-vloggen så in och titta på den när vi gör behandlingar, för den är sjuk. Jaha, så här sitter du. Var det inte jag som skulle? Jag kunde inte hålla mig. Nej, så nu gör du lite pedikyr. Men alla får alltid sitta och vänta typ liksom, i Ja. hörn, så jag bara så han lite för mig också. Och de bara, ja. Så nu blir det... Typ före det. Ja, så nu blir det pedikyr och manikyr, eller? Ja. Så nu blir det så här att du får vänta till sist igen. Ja, exakt. Alla ni bara tar min tid hela tiden. Vilken färg ska jag ha? Ingen färg såklart. Lite leopard. Nej. Kämpas det på eller? Fan vad det kämpas du. Vad är klockan nu? 20.50. 20:50. Ja, Och idag ska vi lägga ett YouTube så idag behöver vi vara öppet till 12. 2 timmar kvar. Men det klarar vi. Nu är vårt älskade Grove igen. Ja. Det är mysigt här på kvällen ju. Så mysigt. Alltså det är värsta turiststället. Men jag tycker ändå att det är något som folk borde gå till. Alltså för det är mysigt. jag tycker också. Det här fast det är mexikanska turistigt. stället där vi käkar nachosarna på alltid. Ligger här bakom. Ja, Det är så ja men jävla- även fast du måste visa den här vattenshowen. Det är lite Las Vegas-style. Aha. Ja men så här, det är lite mysigt. Det är musik, det är massa folk, det är massa matställen. Det gick ju sådär att filma. Huggen. Jag hann inte ens komma in i butiken. Jag filmade skylten utanför. Så bara, hon bara, du får inte filma här. Så De är att, så hårda. det får bli en liten hål hemma sen. för att visa. Exakt. Nu blir det i alla fall lite nachos och lite goda grejer. Hoppas de har bord bara. Ja, verkligen. Antiklimaxet annars. Jo, men det tror jag. Det löser sig. Oj. Det kändes som alla tittade på mig när jag kollade upp. Så här var jag. God morgon, god morgon. Idag har vi haft riktig sovmorgon. Det är klockan 7. Ja, men klockan är ändå 20:08 nu. Alltså Ja. igår hade vi ju gjort 10 000 saker då. Jag tror det var välbehövligt för dig att få sova lite. Ja, och nu ska vi gå och äta frukost. Nya patches. Summer Friday patches. De satt väldigt skönt. Ja, visst. Vad blir det för frukost då? Det blir samma frukost som igår. Yes. Yes. Burrito. Så det blir breakfast burrito och en smoothie. Lite färsk frukt. Den otroliga burriton. Alltså hur söta var de där inne? Alltså det var ett så gulligt äldre par. Och sen frågade hon kvinnan oss vad vi hade under ögonen. Och så fick vi berätta att det var eye patches och hur de funkade. Och hon kände på mina, för vi var så, men de håller sig jättekalla. Och så kände hon och bara, men gud, vart kan man köpa de här? Och hennes man bara, jag vill också ha såna här. De trodde ju först att vi kom från OS. Hon bara, är det någonting med så här skidgrejer? Ja. Så ja, det var ju trevligt. Nu väntar vi bara på smoothien och sen ska vi hugga in. A few hours later. Nu är vi på vår favoritrestaurang. En av våra Ja, favoritrestauranger. en av våra favoritrestauranger. Vi har, men gud, jag syns ju inte, jag vill också vara med. Nu har vi varit här i Beverly Hills och shoppat lite. Nu ska jag visa er vad jag har köpt. Då har jag köpt lite Alo, så det blev ett par rosa shorts och sen blev det en gul keps. Och på Sephora gick jag in och köpte Patrick Ta, hans concealer och borste. Vi ska äta lite här nu och sen ska vi på spa sen. Och hoppas att det inte kommer göra ont. Oh, Kylie, go. Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie. Wow, look at her go. Woo! Great job. I knew you would shine. Det tror jag inte. Bara skönt. Ja. Herregud, herregud. Alltså
fascinerande ställe du tog mig till. Visst. Först får man stå i kö i typ en kvart, 20 minuter. Ja. Men det är bara tonåringar här. Alltså. Förutom att de är liksom, det är som liksom de är the OC-rika. De rullar upp i Ferraris och Lamborghini och så här. Och de går upp och beställer lemonad och kaffe och sitter de här och skvallrar. Ja, och de är ju typ 16. Ja, alltså knappt det. Alltså, Jo, men de kör ju bil, vissa. Ja. Men det var bara så här, Vart är vi då? jag fyller år nästa helg. Bara så här, vad ska du ha festen? Ja, på min backyard. I Malibu. Pappas restaurang fixar mat. Ja. Så ska vi dricka alkoholfritt till på festen. Och sen när vi är klara, då ska vi gå till rummet och get fucked up. Och sen skulle de på klubb. Ja. Kan du visa vad vi har community goods? Det här var i alla fall kaktus och något annat. Det är inte kaktus, det är hibiskus. Det är väl kaktus? Det tror jag inte. Är inte det ett kaktusträ? Du bara hittar på saker hela tiden. Jag tror det. Det var i alla fall väldigt gott. Det här var hibiskus och yuzu. Really like. Men vårat gäng Och det här var som vi har vanilj. tjuvlyssnat på, de har ju gått vidare. Jag skulle vilja... De sitter där uppe. Ska vi inte gå Ja, jag upp dit? vet. Jag vill lyssna klart. Nu hörni ska vi checka in på hotell tillsammans med Kerastas. Så den här delen av videon blir reklam för Kerastas och vi ska på event. Och det här ska bli så roligt för att de ska återlansera en serie som jag använde väldigt mycket när jag flyttade till Stockholm. För jag jobbade på en Kerastas-salong när jag flyttade för typ 11 år sedan. Så vi hade typ bara Kerastas. Och den här serien var den mest lyxiga på salongen. Och serien jag pratar om och som vi är här för att fira är deras kronologist-serie. En sak som jag verkligen upplever som frisör men även som jobbar med beauty, det är ju hur mycket håret påverkar oss. Alltså hur vi mår. När vi känner att vi är fina i håret, har glansigare hår, friskare hår, då mår vi också bättre. Precis som huden så åldras ju även hår och hårbotten och får nya behov. Och det man kan uppleva när håret åldras, det är att det blir torrare, man får minskad volym, håret blir tunnare, mer frissigt och mindre glans. Och det kan man säga är liksom 5 tydliga tecken på att håret har åldrats och att man behöver boosta det med någonting extra. Och det är där kronologist-serien kommer in och det är de här grejerna som den hjälper till att förbättra. Man kan säga att kronologist-serien jobbar med longevity för håret. Alltså att vi ska ha de bästa förutsättningarna för vårt hår så länge som möjligt. Så precis som att vi byter hudvård med åren så ska vi även byta vår hårvård. Och kronologist passar alla som känner att håret har förändrats med åldern eller till exempel med stress och hormoner. För det är också någonting som åldrar hår och hårbotten. Jag tycker verkligen att det är så roligt att vi börjar jobba med hår precis som vi gör med huden. För en välmående hårbotten gör att håret kan växa bättre och må bättre. Och vi har även lite härliga hudvårdande ingredienser i de här. Som till exempel Proxylan och alger som jobbar på liksom strukturen, stärka upp och ge mer lyster till håret och även hårbotten. Så schampot och balsamet funkar ju som ett klassiskt schampo och balsam. Du tvättar med det och du använder inpackningen. Det har otrolig doft och gör håret silkeslent. Även mina extensions funkar det toppen på för att göra det så här silkeslent och glansigt. Sen har vi deras overnight serum och den här jobbar på att minska frisk, ge glans, stärka håret över natten. Och det jag älskar är att det kommer ut så här som en lätt kräm. Som du enkelt applicerar i håret så här så den förstör inte din styling. Och du behöver inte skölja ur det här morgonen efter så det blir inte fett eller någonting. Utan det går bara in och skyddar, vårdar med samma typ av hudvårdande och hårvårdande ingredienser. Så vårdar du det här under natten så att du kan vakna på morgonen utan att håret har blivit mer uttorkat eller torrare, trassligare och så vidare. Jag vill bara tipsa er om ett riktigt lifehack och det är att jag alltid packar med Metal DX på resa. Det här schampot har jag tjatat om så mycket. Men det här hjälper till att rensa bort metaller och motverka att nya sätter sig i hårstrået. Och metaller det är väldigt vanligt i vattnet. Speciellt så här som när man är utomlands som jag är nu. Man har egen brunn, man är på landet. Det kan även vara hemma. Det är väldigt vanligt med metaller. Och när man får metaller i håret då blir det missfärgat, svårt att styla. Det kan även bli väldigt fett snabbt. Så att använda det här, alltså jag älskar att ta med Metal DX på resan. För att jag känner att jag fortfarande får det här luftiga, fräscha håret som aldrig blir missfärgat. Så tips till er nu inför vår och sommar när ni kanske åker iväg någonstans eller bara hemma. Och jag länkar som sagt alla de här produkterna här under och nu ska jag iväg på event. Nu hörni ska vi gå upp till styling station. Så nu har jag tvättat håret. På med den här fina morgonrocken. Och nu ska vi upp till stylingstationen. Få vårt hår fixat. Jag ska göra lite smink sen. Vi ska äta lunch.
Sen ska vi fotas och sen ska vi till location med Demi Moore. Och sen är det liksom party, massa roliga grejer. Så ja, ni får hänga med så ska vi se vad det blir för trevligt event. Älskar det. Hon var så snabb. Nu är jag redo för event. Håret är fixat. Araki-klänningen är på. Lite smink. Nu ska vi gå ner till tjejerna. Alltså nu har det ju varit event, Kerastas-event och efter det så var det en liten urladdning. Vi var ju och låg ju där vid poolen och allt sånt och sen checkade vi ut. Och nu har vi faktiskt flyttat in i vårt gamla hus. Alltså det huset som vi hade när vi var här och spelade in serien. Vi älskade det. Det känns ju som hemma. Jag vet, alltså vi älskade ju det så mycket och vi har ju saknat det. För det känns ju som hemma. Och nu när vi har bilen, vi är på väg till Calabasas Coffee House, vilket är liksom det närmsta väldigt trevliga stället där man dricker matcha och kaffe. Nu börjar liksom nästa era av den här resan och det betyder då bo i huset. Vi har ju massa jobb och badrumsskåp och sånt kvar, så det ska vi göra. Och sen ska vi också åka till Vegas. Det kommer i en annan video. Men det har ju Krippa alltid drömt om att åka till Vegas. Jag har nog inte drömt om det, men jag har känt så, ja, det kan väl bli kul. Ja, det vi får se, alltså jag vet inte vad jag ska förvänta mig av Vegas. Därifrån ska jag lova en bra vlogg också. Ja, men det blir en bra video därifrån. Så det väntar en massa roliga saker hörni. Vi har mycket ikoner vi ska träffa i badrumsskåpet också, så jag tror att det kommer bli några roliga avsnitt framåt. Får du avslöja något namn nu? Nej. Jag får väl göra precis vad jag vill, men jag håller på det lite. Jag kan säga att någon innefattar i alla fall svenska Hollywoodfruar. Men nu åker vi mot Calabasas Coffee House. Det här har jag aldrig druckit kan jag säga. Nej, vad är det här? En espresso tonic ice. Det är jättespännande för jag tror det är citrusfrukt i. Ja, alltså jag dricker ju alltid svart kaffe, cortado. Men nu testar du något nytt. Vad smakar det? Alltså det är ju det är typ en lemonad i. Är det? Blandat med espresso. Oj, det måste vara speciellt. Och sirap och grejer. Du kommer gilla det. Ja, men cool grej ändå. Jag för det är ju liksom... Jag tror inte de skulle gå ihop. Det är liksom för det är ju kaffesmak, det är det ju absolut. Men sen är det ju typ som en fräsch lemonad. Känner du att det är lite sparkling? För den är ju, alltså lemonaden är lite sparkling. Ja, men den smakar fortfarande mycket kaffe. Ja, så det var ändå gott. Och jag tog en vanilla latte with cold foam. Och sen en liten bagel. Har vi såna här kaffe hemma? Alltså gör någon med liksom cold foam och grejer? Typ inte. Vilka är de bra kaffeställena i Stockholm? Jag försöker fundera om jag kommer på något. Jag vet inte. Kommentera här nere. Ja, ni får gärna kommentera tips om ni har någonting. Och du beställde en everything bagel med cream cheese. Det här äter man ju också väldigt mycket här ju. Alltså bara bagels och cream cheese. Riktigt bra bagels. Jättebra bagels. Nu är familjen på Whole Foods. Och så ska vi shoppa lite grejer till huset, lite till middagen. Ja, och massa goda grejer. Säkert också. Ja. Alltså hur trevligt att alla grönsaker alltid är så här. Alltså, tänk om vi hade haft så här hemma. Fräscht alltså. Ja, alltså allting är så jävla fräscht. Man vill ju bara vara nyttig. Alltså grejen är, vi ska ju äta kött en dag också. Då är det asnice att lägga sånt här på grillen. Ja, lite såna här goda grejer.
Köper en sån. Och du kan ta lite parsley om vi ska göra en pasta så är det gott att kasta i lite fresh parsley. Sån? Ja. Gott. Knippe. Men du, ska vi bestämma vad vi ska laga för pasta eller ska vi bara winga? Men jag tycker vi gör någon sån tomat, vodka-aktig, någon sån och så ost och sånt på. Är inte det gott, eller? Jo, nice. Eller om du vill göra med sån korv, stark korv och så. Eller så gör vi lite av båda. Okej, jag båda. Ja. Det är ju väldigt gott med såna här färdiga sallader. Så då är det ju mycket sallader och så är det olika saker här i. Det finns väl lite i Sverige, men det är ju jävligt stort här. Och kan vi inte köpa såna här som vi äter i Frankrike, du vet, med olika... Ja, med, det gör vi. För deras ranch-dipp Ja. här är ju otrolig. Ja. Oj, kolla här. Såg inte det här Hallå, gott sån här ut? måste vi ha. En sån här vill jag ha. Ja, men du, kolla här. Jag älskar ju kokosvatten. Och här är det då coconut beers. Det gör inte jag. Kolla, det är björnar och så öppnar man dem och dricker ur dem. Så är det massa jordgubbar och grejer. Jag tror jag vill ha en sån här. Ja, du vill ha olika mangos och sånt. Då tar vi varsin Mangos sån. pineapple. De här är ju inte billig, men de är billigare än på Air One. Vad är inte billigt då i din värld? 100 kronor styck. Vad kostar en ananas om vi skulle gå Nej, på... och 20 Alltså, om man kronor köper- kanske. Ja. Här är den här som vi käkade senast. Ranchdressingen. Alltså jag tror till och med Men vi det är tog med oss en sån här hem förra gången för att den var så bra. Men jag tycker också vi ska köpa sån här, för det här är min favorit härifrån, den här. Det här är min som jag tog med mig hem förra gången. Avocado och någon olja. I like. Let's do one of these. Kolla, de har det i hur många som helst. Kolla. Det här hade vi, Airfryer det här hade vi oil. jättesvårt att hitta i Sverige. Det var ju Ja. bara typ en sån här träningsgrossist som hade Exakt. avokadoolja. Här finns alla pastasåser. Men det här är ju en av Stells favoriter. Hon har alltid sagt att den här är så god. Jag Mac hade and jag hade cheese och så ätit vidare. på den restaurangen. Nej, inte jag heller. Men kolla, här är deras spicy vodka, deras vodkapasta, Mediterranean. Men här är Roasted ju med marknadsföringen. garlic. Jag känner ju alltså Rouse Homemade. Det känns som att det är någon sån här farmor som har fått det. Ja, liksom jag varit känner dem. att jag vill testa en carbone. För att Vet det du är vad vi gör nice. då? Nej, Ta vi gör båda? två. Nej, vi tar den här. Men den där ser väldigt god ut. Creamy, roasted garlic. Okej, men vadå? Ska vi göra två olika bara för att... Testa dem? Ja. Ja, låt oss. Då Creamy tycker jag vi tar roasted garlic. den och så tar vi en spicy vodka. Ja. Nu har jag hittat då, typ på Air One när de gör sina smoothies, då har de ju lite sylt i botten. Men man vill ju kanske inte ha massa sockersylt. Så då har jag hittat Smash. Och det här är då bara jordgubbar, dadlar, chiafrön, citronjuice, ett extrakt. Och då kan man ha det typ, ja, man kan ju dels ha det som sylt men också i sina smoothies. Och det fanns portionsförpackningar så här också. Så att man bara kan ha en sån här om man vill. Så jag tänker jag köper raspberry, några strawberries och sen köper jag en stor strawberry för det är den jag kommer vilja ha. Har de Rouse? Ja. Jajamensan. De blir det. Ja. Ja, men du ska ha till din carbonepasta då. Då tar vi en sån då. Din är dyrare också så att om din är godare så är det därför. You say so, you say so. Okej, lite tortillabröd. Yeah, tortilla. Det här är min godaste granola här. Purely Elizabeth. Berry crisp. It's very good actually. And I Is have it some good yogurt. before a hike? Yes, it is. And here you have like big size, family size. Den här är också väldigt god. Vanilla almond butter. Finns den en liten? Ja. Hur många månader skulle vi vara här? Ja. Kan bli några x antal månader. Om jag får bestämma. Hue. Det här är en favorit jag har på choklad. Den här Hue. Nu har de kommit med cashew butter, vanilla bean, dark chocolate bites. Fy fan vad gott. Och de här som är cashews med liksom täckt. Hur nöjd är du att i vilken butik vi än går in i så finns det liksom skönhet och kosttillskottshyllor? Alltså Liksom. alltid. Det är olika probiotics, det är massa olika roliga saker. Har du hittat några nya favoriter? Här är liksom choklad som hjälper matsmältningen. Jag ska visa er några nya favoriter som jag faktiskt köpte på Air One. Det här är också en favorit som jag köper så här. Så jag köpte faktiskt de här den här gången. Annars brukar jag köpa dem. Så det är med melatonin. Så de kan vara perfekta i väskan när man reser. När man bara har sådana små. Sen så finns det ju olika mushroom gummies. Det här är ju verkligen bara en försäljningsteknik att de har choklad som är infused med olika bra Hade grejer. inte vi en sån där hemma nu? Jag hade det? Jag tänkte att du hade gått på och köpt det. Du menar så ja.
Men kolla här, multivitaminer i gummies. Det här säger Temmerberg är the shit. Det här märket. Och hon säger också, jag vet inte, vad betyder det där? Parental. Nej, jag vet fan. Det är förebyggande skulle jag gissa på något sätt, men... Ja, jag vet inte fasen om det är... Ja, men i alla fall, hon säger att den är jättebra för håret och sånt. Skitdyra, den här kostar 500 kronor. Så det finns för män och det finns för kvinnor och det finns för massa olika saker. Så typ i varje kategori som vi kommer till nu så kommer den att finnas, just det märket. Det här är också en grej som min hudterapeut hemma har sagt att jag borde börja med. För Biosil är det som kan öka kroppens egna kollagen. För ni vet, man tar kollagen. Studierna finns ju inte riktigt om det gör någonting eller inte. Men Biosil ska kunna boosta ditt eget kollagen så att det liksom ökas. Alltså bara du vet så, greens, blir frisk. Kolla här till exempel. Här så är det liksom smoothie boosters. Så att man lägger då i blender bomb. Så det finns olika såna här som ligger här i som hårda grejer. Och så är med alla ingredienser. Ja, exakt. Så lägger du i det tillsammans med då det du vill ha. Alltså mjölk och bär och olika grejer. Så har du lite olika grejer här i. Så i den här då behöver man då... ta hela frysen full med... Nej, exakt. Så här då har du dadlar, mandel, hempseed, chia seed, walnuts, honung, coconut, acai powder, olika saker. Så kan du bara lägga i det och så löser det upp sig. Här låter ju kul med massa grönsaker. Här är det då hempseed, aloe vera, flaxseed, Irish sea moss. Massa coola grejer för att... Men köp en så testar vi. Men vi testar en sån. Vi tar en sån. Let's try it. Det här är en favorit som vi har köpt förut på Target. Bloom och deras superfoods. Väldigt goda. Som man blandar i pulver. Alltså det finns så jävla mycket grejer, va? Så Alla, var det inte det här vi köpte med till hon Hailey Bieber-snubben? Jo, exakt. Hyaluronic Den här, acid. hyaluronic acid. Inte just det här märket, men det var det där. Eller så är det en uppdaterad flaska. Men den här sa ju Babba, de här elektrolyterna älskade hon ju. Och jag har smakat, och det här är min favorit, Pink Lemonade. Så jag köpte faktiskt en sån stor, men nu ser jag att de har portionsförpackningar här också. Så att jag ska köpa 4 sådana så att jag kan ha i väskan, för den var jättegod. Alltså vi är fritt språngande galna. Vadå då? Ja, men alltså, det här är ju hur mycket mat som helst. Vi får bjuda hit Carro imorgon. Ah, smart. Så vi kan alla äta och grilla. Kolla vår fina uteplats. Här har ni sett förut. Alltså, I love this place so fucking much. Can we buy this house? Har du glömt koden? Nej. Jag tror, alltså då måste vi flytta hit om vi ska ha det liksom. Kan vi inte hyra ut den? Kolla vad trevligt. Den här stora spegeln. Ljuset är allt. Sen går Men alltså, det här man- huset har egentligen allt förutom utsikten när man ligger vid poolen. Ja, jag vet. Annars är det ju verkligen liksom så. så här spacious, högt i tak, härligt. Ja, det här har ni ju sett innan. Så vi flyttade ju då in igår, så vi har lite små grejer här. Jag ska visa er poolen igen om ni har glömt hur. Kolla här. Det brukar ligga en liten gecko här. Look at this place. Så ligger man där och solar på förmiddagen. Det är då det är som bäst sol här. Så kan man bada. Lite bubbelpool om man vill. Då ska vi se, då packas det in. Det var trevligt. Hur går det för vår kyl? Alltså den är nice. Ooh, I love it. Look. Alltså Poppy, Cola, Bloom och deras energidryck. Vi har massa olika bär. Här har vi, den här är ju ett supertips att köpa om ni går på Trader Joe. Och sen har vi guacca, lite goda grejer. Hur nöjd är du över Diet Coke på burk då? Ja, jag vet, jag älskar ju Diet Coke. Massa grönsaker, lite gott. Nya poppysmaker. Nya poppysmaker. Svingott. Den här ska jag ta med hem, smash. Den här är ju så här probiotisk dryck som, probiotisk yoghurt. Som man tar typ en sked av varje dag för att få i sig massa probiotic. Då är kylen klar. Kolla. Dryck, frukter och sen kommer lite coconut, yoghurt, mat. By the way, otroligt vatten. Hon på Air One sa till mig, this is the best one. Och du gillar ju också den. Ikväll ska vi göra sån här god tequila. Bästa mixen. Ja, det här är bästa tequila-mixen om ni Alltså någonsin jag ska är göra margarita. villig att väga alla väskor och sen, alltså den vikten vi har kvar på varje väska lägger vi såna. Nej, den är så god så att det är... Men alltså den måste gå att få tag på i helt Sverige alltså. Den är så jävla Yes, bra. agaves,
please. Nej. Alla at me. Okej, jag ska ta en mini diet coke, byta om och sen ska vi åka till Malibu. Då är vi framme i Malibu och på Nobu. Så nu har vi beställt in massa olika sushi och olika grejer. Brussels sprouts here Yes. Och lite Bryssel. and a tomatillo salsa. Thank you. Kommer massa olika god mat här nu. Det är lite skönt, alltså det kommer ju vara saker på löpande band. Ja, allting bara kommer in och man hör liksom havet här ute och man hör vågorna och man känner liksom saltvattendoften. Så det är väldigt trevligt. Så ja, vi återkommer när vi har fått mer mat. Ja, får se på din då. Och här är den som var superstark. Jag ville ha den här, man sa att den var skitstark. Jag ska testa. Då har han inte smakat starkt, ska jag säga det. Alltså, ja, lite hetta kanske. Alltså jag tycker väl att den är rätt stark alltså. Tycker du? Jag tycker inte alls den var stark. Alltså det är hetta på läpparna, alltså det är verkligen... Kanske kommer efter då, men... Ja, jag tror att vi måste testa den igen. Jag har fått in sån tärnkål. Det här är Crispy dina rice. favoriter. Spicy tuna, Den har med. brysselkål, Nu kommer Emelies favorit in. Rock shrimp tempura va? spicy. Omorganiserar vi lite här. Allting är alltså inte som det ser ut på bild. Alltså. Det är det aldrig. Det ska ni lära er. Inget är vad man tror det är. Det här var så jävla gott. Alltså short Det rib här med... köttet var så gott. Otroligt kött. Otrolig glaze på köttet. Jag älskar också när man får in så här små slice, alltså när allting är färdigt och bara... Man doppar den lite i soja. Jättegod. Det är shaved ice. Och här kommer en cheesecake. Det här har jag inte ätit sen vi spelade in via Play-serien. Men det ser väldigt gott ut. Vad fick du för betyg idag då? Stark 8 av 10. Otroligt ljud. Vad har vi här då? Kompisar, så tänkte jag att jag skulle visa er vad vi har köpt. Vad tror ni om det? Vi har lite Target, vi har lite Ulta, vi har Air One i en Whole Foods-påse och vi har Sephora. Jag har en fråga här. Ja. För att det känns som lite den du kommer välja att presentera först nu är din favorit. Vilken av de här butikerna är din favorit? Om du bara får Target. välja en. Target. Det var inte lång betänketid. 100% Target. Denny. Men jag kommer börja med Sephora, för den var närmast. Så det första jag har köpt det är Charlotte Tilbury's Pillow Talk Lip Changing Lip Mask. Nej, heter den så? Life Changing Lip Mask, snälla. Den förändrar hela livet hörni. Jättefin förpackning. Alltså så här, det är så här som man kan ta lite så fluffigt. Ja, men hade inte, vad heter det? Det ser ut Jo, som men jag har Gucci. sett ett annat märke som har det där. Jo men Gucci hade ju såna. Nej. Nej, YSL. YSL hade Ja. såna. Så det är en läppmask. Sen har jag köpt Main. Det är ju hon, jag lägger in vad hon heter, som har det här märket. Hon är ju kompis med Hailey Bieber och dem. Det här är ju då Dry Shampoo Foam. Så att man tar i det i botten och så är det en mousse som då rengör håret. Rhode och deras nyhet, deras mintiga lipgloss. Den här kan jag tillägga har ju varit på typ 7 butiker när vi hittade den. Ja. Och sen MEJ är ett jättetrevligt märke som har massa hårklämmar. Och den här tyckte jag var så fin i vinrött. Hon har även massa bra så här stick till håret för att få ner småhår och sånt. Sen Summer Friday, de har ju kommit med lip stains. Det har vi ju kollat på i varje butik. Men de är slutsålda överallt. Jag hittade alltså en färg. Den låg ju också mellan... Ja exakt, någon hade glömt Alltså, den. tappat in den där liksom. Ja. Så den här ska jag testa i någon video på Instagram så ni får se. Och jag håller på att kolla för att jag vill beställa den som heter Nougat för den ser ut att vara finast. Så jag ska se om man kan beställa den innan jag åker hem. Sen Patrick Ta har då lanserat concealers när vi har varit här. Men först och främst har jag köpt 2 stycken gloss. Så 2 lipgloss från Patrick Ta. Jag älskar hans smink. Alltså det är otroligt. Tänk att du nästan träffade honom en gång. Jag vet, medan jag sov på restaurangen. Det är pinsamt. Jag köpte hans nya borste, för det han lanserade nu var concealer.
Och då köpte jag hans borste som har kommit till det här. Så en dubbelsidig sån här borste som man kan använda till sin concealer. Och sen köpte jag även en concealer i Fairy Rose Natural. Så den ska jag också testa. Sen köper jag alltid såna här Touchland och det är ju handsprit i sprayformat. Och vi letade ju det här som fasen när vi var i Korea ju. För att vi var så här, åh gud vi vill ha handsprit. Det fanns ingenstans. Men framförallt när man är ute i en storstad så känns det fräscht att liksom bara... Ja, rengör. Alltså det här är så fräscht att ha i väskan och de luktar också gott. Så det är ett tips om ni åker hit att köpa dem. Och sen så köpte jag ett hårmärke som hade biotin gummies. Och de här sa Emilie Tömmerberg till mig att jag skulle testa när vi var på Sephora tillsammans. Och hennes hår och hennes hud litar man ju på. Så då testade jag de här. Men alltså så ska det växa eller ska det bli... Ja, exakt. Alltså sådana du vet, gummies som får det att växa till liv. Så det var mina Sephora. Nu har vi då Air One och ni vet ju hur mycket jag älskar det här. Så jag har då köpt Relax and Calm Magnesium Soft Shoes. Så som godisar fast det är magnesium. Sen har jag köpt Happy Her Mood Supporting Gummies. Det kan ju vara bra för mig, eller hur? Kan man ta fler? Så det här är då för att komma i gott mod så att säga. Lite goda gummies. Kanske jag ska... Hur många per dag? 2. Det där var bara en. Saffransextrakt, lemon balm, lion's mane mushroom och det här L-tyrosin. Lion's mane, inte det för... Jo men det är för så här everyday att man ska må bra. Sen, det här märket, det fanns förut i Sverige och Emilie Tömmerberg tipsade om det i sitt badrumsskåp och sen dess har jag älskat det. Det är alltså ett serum för kroppen som sjunker in jättebra. Den är otrolig för kroppen. Men den slutade säljas i Sverige. Så nu har jag köpt den här istället. Sen, kommer du ihåg Krippa att vi köpte det här Cowboy Colostrum i New York? Det här som är första mjölken. Första mjölken, ja. Så det köpte vi i jordgubbssmak. Det har jag fått tips om att man ska blanda med sin matcha för att få en god så här jordgubbsmatcha. Men nu köpte jag 2 stycken vanilj och i portionsförpackningar. Men måste man blanda det med matcha eller kan man ta det direkt? Nej, du kan nog dricka det med vad du vill. Men att de säger att det är gott att blanda med matcha. Sen köpte jag då det här som Tömmerberg sa till mig, som vi sa när vi var på Whole Foods. Det här Ritual. Då köpte jag såna stress relief som är såna här ascoola. Jag älskar att jag tycker de är coola. Men kolla in kapslarna. Är de inte lite coola så säg. Alltså, de ser ju ut som badbomber liksom. Ja. Sen så måste ni alla köpa Wellness Formula. Det här har jag tjatat om. Den där skriver jag också under på faktiskt, den funkar. Det här är liksom hälsotabletter med allt man kan tänka sig för att hålla sig frisk. Sen den här Biosil, det var ju den jag sa som min hudterapeut har sagt hjälper kroppens egna kollagen. Så den ska jag testa. Sen kan jag lägga in en tjej som jag följer på Instagram, Alicia. Hon har släppt matcha eye patches som säljs på Air One. De här har jag faktiskt testat ett av. Gillade dem så mycket. Det var liksom lite gelligt och sen när man tog bort dem var det bara pappret kvar. Så den här kan jag verkligen rekommendera. Sen när jag gjorde badrumsskåpet med Babba, då tipsade hon om den här produkten som är Perfect Amino. Och det finns i olika typer. Så jag har köpt en kreatin och en vanilla. Och det den gjorde då var att den... Babba, rätta mig om jag har fel. Men den liksom hjälpte kroppen att... Ta åt sig? Ja, typ. Alltså av proteinet. Förstår du vad jag menar då? Så att det här ska tydligen binda så att du får mer, kroppen tar upp mer av proteinet. Vad är det står? One scoop provides 5 grams with utilization comparable to dietary protein consumption of 15 grams of meat or 29 grams of soy. Eller 10 grams of eggs. I en sån här skopa så får du så himla mycket mer. Så hjälper det till så mycket. Alltså, upptaget av protein hjälper den till med. Den så bryter alltså ner den skulle enzymer. Alltså, vi lägger in en liten klausul här känner jag. Sen så köpte jag ju då den här elektrolyterna i Pink Lemonade som var min favoritsmak. Och sen har vi Sleepyhead Calming Gummies när man ska sova med melatonin. Och sen köpte jag Chocolate Date Bars med salted peanut. De här är ett supertips om ni går till Air One. De har även sina egna nu, men det här är liksom de som man alltid har. Men är det typ proteinbars eller? Alltså det är små bars som smakar som Snickers, men det är då dadlar, jordnötter, organic dark chocolate och kokosolja. Så det är liksom inte... Så ett gott godis, eller nyttigt godis. Så det är inte massa tillsatt socker och sånt. Väldigt, väldigt goda. Det var min Air One-handling. På Ulta så köpte jag mina favoritborstar från
Jag säger ju Morphe, men jag vet inte om man säger Morph kanske. De har även en Life Proof Setting Mist som också är jättehärlig för den är i sån här mist. Den är så här. Så det blir inte så här ett sprut utan den är jättehärlig. Sen så har jag köpt en ny viral. Bioma, de har ju massa hudvård. De har kommit med en Collagen Radiance Facial Mask som man lägger på och sen kan man dra av den. Och den här säger de ska vara helt otrolig. Den vill jag testa. Ja, vi kan testa det ikväll kanske. Så, Men kan man då skippar man skägget som vanligt. Ja, exakt. Så den här kan man, 20-30 minuter och sen så ska man dra av den. Folk säger även att de sover med den. I don't know. Men då, drar man av den på morgonen då eller? Ja, exakt. Men jag tror jag hade hellre dragit av den innan. Barriärmist från Naturium. Naturium har ju min favorit bodywash. Den här olje du vet som jag brukar tvätta mig med. Och de den som är lite guldig va? Eller gul. Ja, gul. Alltså, precis. Ja. Och de har även kommit med en barriärstärkande mist för ansiktet som jag köpt. Och sen köpte jag alla färger på L'Oréal Paris nya läpppennor. För det här är då en dupe på Rhode och deras så här chunky läpppennor. Så de här ska vi testa en video och se hur alla färger ser ut och se hur de sitter och hur de är. Sen har då de här Morph också kommit med en dupe på Victoria Beckham har ju såna contourpennor som jag älskar. Som är lite så här, ja men man kan göra ett contour vid näsan, man kan göra lite här och så. Så den här är ju bra mycket billigare än Beckhams. Så den här ska vi också testa tänkte jag. I en liten video. Så det var min lilla Ulta-handling. Så, på Target, där fick ni följa med. Och här köpte jag ju en LED-borste för hårbotten. Så att man kan liksom massera hårbotten och få olika typer av ljus i hårbotten. Jag tror även att den kan säkert vibrera och sånt också. Oj, skönt. Ja, stimulera skalpen med massage, red light, blue light, red and blue light. Det ska bli jättetrevligt. Jag älskar min Shark mask så det här ska bli ett kul komplement. Och du fick då en keps. Den där är jag jävligt pepp på. Så det här ska man ju då göra för hårbotten. Men jag har Det här liksom inte känns riktigt väldigt fattat den. Man ska inte ha den hela tiden. På sig. Nej, men man har den liksom. Jag tror bara att det ska vara ett enkelt sätt. Alltså för att du måste ju ha det som en runt hela hårbotten, förstår du? Ja. Så det behöver ju vara en keps. Men du ska inte gå runt med den här kepsen till vardags liksom. Utan du kör den lite då och då. Ja. Ja. Så den hade vi. Sen fick jag ju äntligen tag i min kyl. Hallå kylen, vart är du? Den här har vi ju faktiskt på riktigt letat över. Mini brands, only at Target. Och här i finns det UV-ljus så att man kan baka kakor. Så att det är liksom en kyl med ice scoop, 7 stycken mini-minis och en fridge-magnet som man kan sätta på kylen. Och här i kan man då göra, alltså den lyser, man kan ha magneter på kylskåpet och så vidare. Så där är min kyl. Och sen så i de här så finns det grejer som man kan stoppa in i kylen. Typ isbitar, olika matgrejer och även en kaka som man kan laga. Och så ställer man den där och så gör ljuset att den blir hård. Ser ni? Jättekul tycker jag. Jag är ju super inne i dem där för att jag sitter och tittar på dem hela tiden på TikTok. I alla fall, Flamingo och deras för ögonbryn eller om man vill raka ansiktet är den absolut bästa tycker jag. Ja, den här är gjord också för att göra i hela ansiktet. Men jag tycker den här är skitbra för man byter ju bara bladen. Perfekt mellan ögonbrynen också. Ja exakt, du gillar det mellan ögonbrynen. Sen älskar jag ju hypoklorsyra och jag hade en sån liten med mig som tog slut så jag köpte den här. Magic Molecule. Den var också väldigt billig på Target. Sen ibland när jag är borta eller om jag typ bara har en handduk. För hemma brukar jag ha flera handdukar så jag kan torka med en ny varje gång. Det här är ju inte ekonomiskt och det är inte miljövänligt. Men ibland som sagt när jag är borta så har jag det här. Och det är liksom små handdukar, eller sådana man slänger, små papper liksom. Så att du kan ta en ny varje gång du har tvättat ansiktet så du inte behöver använda samma handduk. Så bra om man till exempel som mig lätt får akne eller sådana saker. Så är de bra att ha med sig. Sen hade ju de här Olly som också har kosttillskott kommit med nya kroppsprodukter. Så det här är ett body serum med D-vitamin och retinol som ska vara på kvällen för att få en relaxing känsla. Kul va? Golly. Det här är ju då kosttillskott. Är han brorsan med Olly? Säkert. Pre-post probiotic och ashwagandha gummies. Men det är de här svamparna som vi har lärt oss massa om. Så ashwagandha är ju en lugnande svamp. Pre-post probiotic, det är ju för magen. There we have them. Var det sådana drycker som vi ställde hem när pappa drack massor? Ja, exakt. Då blev han typ dålig i magen för han drack så mycket magbakterier. Lemme kom ju med nya gummies med C-vitamin, D-vitamin, zink och postbiotic. Vad tycker du om gummies?
älskar som du ser. Ja, nej, men alltså, för jag tycker alltså själv att så här, jag tar hellre typ en tablett och så bara sväljer den och hålla på och gå och tugga. Jag tar hellre en gummy om den är god. Men jag vet ju att gummies är sämre för att du måste ta fler för att få i dig samma näringsämnen som i en kapsel. Ja. Jag faller ju tyvärr för att jag tycker det är trevligt. Och gulligt. Ja, men och att jag får i mig den då för jag tycker det är så härligt att ta en gummy. Liksom. Och sen så, ja det här var ett pulver, jag bara säger inte att det är ännu en gummy nu. De har kommit med magnesium med också det här tart cherry. Så magnesium och cherry tillsammans, det blir ju en sån mocktail, sleepy mocktail på kvällen. Jag blandade ju förut på Instagram, då tog jag ju cherryjuice och magnesium och blandade. Nu har de kommit tillsammans. Så det är ju man kan ta på kvällen i en liten så med bubbelvatten typ för att göra en liten så god mocktail innan man går och lägger sig. Bra tips. Visst. Sen hade Lemme också kommit med Grow och det här är då för liksom håret och så. Så det här är chewy gummies. Jag tycker det är jävligt märkligt alltså. Hela den här grejen, tyvärr. Ja men det är massa biotin, E-vitamin, C-vitamin, sodium, magnesium. Jag tror Lemme är jättecute paketering. Men jag vet inte hur mycket jag tror på det. Förutom deras Lemme Sleep. För det är ju så jävla mycket melatonin. Sen på tal om hand sanitizer. Har du sett att de har kommit med en ny? Något märke här. Som har liksom som en bag charm. Så det är, alltså, liksom det är så jävla trendigt med bag charm. Så, känns som att... så det är liksom som gummi runt och så hänger det en liten charm på. Och så kan du ha den på väst. Men den var ganska bra storlek på. Vilken då? Alltså själva Den där, ja. sprayen. Ja, men här också då. Rode Copycat. Så den här sätter man då med såna sugproppar på sin telefon. Och sen sitter det ju där som man kan sätta i läppglanset. Cute, very cute. Ja, jag gillar Rhodes. Ja, jag med. Sen tyckte vi ju, eller jag tyckte att det här var så kul. Det här Love Wellness, det är ju ett influencermärke. Kan ta in vad hon heter. Så det är quick melt strips du lägger på tungan. Som är som bara ett papper och så smälter det. Och så här då är till exempel sleep så är det melatonin, lavendel, kamomill. I energy så har du koffein, macka och ginseng. Vadå, direkt på tungan? Ja, alltså. visst. Vill du ha en? Ja. Men då får du en energy då. Ja, det är lite väl tidigt att gå och lägga sig och sova. Ja. Vi testar en sån. Ser de ut så här. Så. Portionsförpackad. Så man kan enkelt ta med sig dem. Och sen så öppnar man upp. Ser ni? Så tar man den. Okej. Jag tror att du vågar liksom lösa upp den, förstår du? Den åkte upp i gommen. Nej. Sitter den fast där nu? I gommen, ja. Nej. Men det gör ingenting. Hur ska den komma ner då? Men den smälter väl, hoppas jag. Smakar den gott? Oj, vad många. Kolla. Alltså den smakar... Var den här uppiggande? Ja. Ja, men ändå helt okej. Alltså lite konstig smak. Alltså det är nog typ lite kolakaffeaktigt typ. Men det är typ som en kaffekopp tror jag. För 50 milligram, du vet i Nocco brukar det väl vara 150 eller någonting. Ja. Och det är ju skitmycket, det är ju som 3 koppar kaffe typ. Jag tror en kopp kaffe är 50. Men nu är den smält. Ja. Så jag tror att en kopp kaffe är 50, i sådana fall är det som att dra en kopp kaffe. Nu kickar den hela placeboeffekten in, för nu känner jag mig Du känner direkt? Ja. Men var det bara jag som skulle testa? Ja, till att börja med. Jag tänker att... Han har ju varit med förr, det är liksom guinea piggen ut. Ska vi se vad det sista är? Det här är ju faktiskt dina grejer, de sista. Det är ju då Chilling with my chicks. Som är ansiktsmasker till mig. Till mina ducklings. Ja, till dina ducklings. 3 stycken sådana. Sen de här fina, det var inte dina. Men de här ska ju vara på Liljan. Vår nya lägenhet, den kommer bli ett otroligt litet hem där det kommer vara lite mer färg än innan. Alltså, det kommer verkligen passa med allt det där temat. Och sen de här silikongrejerna till påsk. Men jag tänker ju cute. isbitar istället för baka. Ja, men det kan man göra. Så lite isbitar. Och sen då ska jag testa den här hårgrejen som är, det här tror jag vi pratade om när vi var där. OGX, deras coconut oil. Det här är ju då en lätt kokosolja som du kan spraya i håret, typ pre-wash. Så innan du går och lägger dig, nej inte innan du går och lägger dig kär. Innan du går och innan duschar. du duschar. Ja, du kan ju. Så en kvart innan typ. Så ja, det här var min shopping som jag har gjort. Ni får jättegärna kommentera här under. Om ni har några andra tips, om ni vill veta något speciellt. Vet ni vad vi också ska göra som ni har tjatat om? Det är att vi ska göra en video med alla favoriter från USA som vi har. Alltså så här, vilka grejer måste man köpa med? För det är ju inte så här mycket saker såklart. Men jag har ju några grejer som jag säger, jo men de här grejerna är sånt som jag några verkligen topp använder 5 hemma. list, Ja, kanske så topp här, 10 på någon. Men jag tänker att vi typ så här samlar
10 produkter. Det kanske är lagom eller? 10-15 produkter som är så här, det här är det jag alltid skulle rekommendera till folk. God morgon! Hörni, det blev sån jävla fail igår. Vi skulle ju laga middag, men då var vi liksom lite mätta sen lunchen. Och så la vi oss på den gostiga soffan, tog fram lite snacks, kollade en film och det blev ingen middag. Så att det får bli lunch idag istället. Så nu har vi varit ute på en promenad och sen så har vi köpt, jag ville testa, Air One hade släppt några nya smoothies. Så att vi har 3 stycken smoothies här framför oss som vi ska testa. Sen ska vi lägga oss vid poolen och jag ska kolla en YouTube och vi ska bara liksom chilla. Och sen får ni hänga med på antingen lunch eller middag då när vi ska laga lite mat. Så nu då har vi Barbie smoothie. Det här är då Birthday Wish Smoothie by Barbie. Hon har fyllt år och hon har fått en Air One smoothie. Sen så har vi ett nytt collab. Gabriella Smoothie Cat's Eye. Den har jag sett jättemånga beställa, så jag tyckte den såg väldigt trevlig ut att testa. Och den jag har sett flest dricka just nu, det är den här. Och det är en ny smoothie med NAD+, kreatin, Dream by Row. Och jag gillar att den här är lite mindre, ser ni det? Så att det passar mig bättre för att jag gillar inte så stora smoothies. Så nu ska vi testa de här. Vi ska se om Krippa vill komma och testa också. Eller om jag får testa den själv. Så, du har joinat. Jag har joinat. Vilken vill du börja med? Nadisen tänker jag. Ja. God. Vad är den? Den här hade jag köpt. Jag börjar med den här. Den här var också jättegod. Den här var jättegod. Om man jämför den här med Haileys så skulle jag säga att den här lite syrligare, lite fräschare. Alltså den är nadden, blåbär, vanilj, med lite sött. Inte så tjock. Inte min favoritsmak, det är någonting som smakar för nyttigt i den. Den här kan man återskapa och göra något nice av hemma. Gillade du det? Oj, det var någonting som var väldigt starkt. Starkt. Och så jag tycker den här smakar mer nyttigt än min nadis. Va? Den här är ju så här syrlig och god, någon bär liksom. Men det är någonting som smakar körsbär. Och jag Och älskar jag körsbär. är inget körsbär. Nu, Den här. Barbies birthday cake. Alltså, den smakar verkligen en tårta, men på ett nyttigare sätt. Jag skulle inte ta det som Alltså typ smoothie. Tårta med lite proteinpulver. Den här var mest min smak som en smoothie. Liksom fruktig, härlig. Men är det att den här är Nadden. mer som en juice och det är därför jag gillar den? Jag vet inte, den kanske bara inte är lika frusen. Men den här Barbie-smoothien överraskade mig ändå i att den var Ska inte mycket skaka godare än runt vad jag den trodde. också? Tror du inte att det där ska Jo, liksom... men jag gjorde det. Den är mycket godare än vad jag trodde, men jag hade inte, den är för söt. Jag tycker den är lite, fast det är mycket så här banan och... Men var den nyttig? Eller är den här bara god? Nej, den har också massa nyttiga. Men den har inte nadd och sådana saker. Men den har liksom proteinpulver och ni vet. Så. Men jag tycker den ändå. Den där, nadd, växer Barbie på mig. och sen den andra. Jag tycker 1, 2. Ja, naddis får 3 där. Ja, det var inte min smak alltså. Nice. Okej, goda smoothies. Jag skulle rekommendera denna. Och du den där. Nu insmorning med nya solkrämen. Insmörjning och poolside. Då har lilla tanteluringen i kepsen varit ute och solat. Man får inte sola ansiktet whatsoever. Så jag har bara legat ute och liksom smörjt mig såklart, hörni. Var noga. Här Alltså, inne händer det Det grejer. här återspeglar liksom mycket skön feeling jag har här. Ja. Jag lyssnar liksom på Vanessa Carlton, 1000 miles och flyger runt här. Ja. Varför kan man inte få musik på YouTube? Ja, jag vet. Okej, berätta. Vad gör du? Alltså vi fick ju ändrade planer nu för nu fick vi besök. Ja. Så att vi skulle ju bara äta kött och lite grejer. Ja. Men nu sa du aktiveras. Så Ja. nu har jag satt igång allt. Ja. Så att vi har mitt specialpotatisrecept i ugnen här. Som ligger Yummy. och bubblar lite i en Med lite marinad. vitlök och grejer. 2 olika pastor för att det ska vara rättvis nu när vi ska jämföra pastorna. Ja. Vi hade glömt protein så det har vi gjort om nu. Vår breakfast burrito får vi göra sen. Ja. Så nu blir det, ena pastan blir med korv och andra blir med bacon. Och kommer du ihåg nu den här gången att du snittar upp dem så de inte blir korvar utan bara innan mätet? Pipin är frustrerad i många här. Så det är ena grejen. Så Ja. ska vi göra en liten sallad här borta med lite tomat. Ja, jag vill också ha gurkan. Den såg jag fanns också. Ja, det kommer. Här, kolla på den här steken. Alltså, it's a one. Den ska du grilla. Så här är saltade peppar nu. Och sen så drar vi på lite olivolja. Grilla. Fan vad nice. Om Här ni är någon mina. gång åker till USA, snälla för guds skull köp. Ja, Trader Joe's salt. jag vet. Det är Alltså- fan det bästa som Alltså finns. rivet i den, alltså när man...
Alltså, det här är bättre än Le Creuset och alla märken. Alltså, den är helt otrolig. Och kostar 20 kronor. Alltså jag köpte ju, som ni såg igår. Ja, många. Många. Jag tror det kostade $19 för alla dem. Här har jag i alla fall ställt upp mina tillskott. Jag vet inte om ni såg det. Men här är lite av mina inköp som ni såg förut. Så nu ska vi göra det jättetrevligt. Jag ska fylla cola i min... Jag tänker det. Alltså en margarita kan ju folk ta. Eller folk. Yes, the margarita mix. Ring oss om sponsorship. Men nu förstår inte jag. Nu sa ju jag till dig att du skulle ta ut all färs ur korvarna. För det glömde du ju sist med. Ja, men nu är det återigen att jag har missuppfattat. För jag har skurit fina snitt i dem. Ja, men vi hade ju ett snack om det här sist. Och då sa jag, men vi kan inte ha bitar av korv. Utan man öppnar upp, man snittar den. Så vänder man på den och tar ut all färs och smular den. Det är ju så det är på pastor. Så hur ska du nu lösa det? Ja, men det blir små bitar eller ska jag hitta någonting? Nej, det får bli små bitar då. Ja. Oopsie. Okej, grillmaster. Nu är vi på väg ut. Så här ska det grillas. Lite kött och lite grönsaker och så vidare. Så här ser det ut i alla fall. Och sen är det gräs här och så är poolen där borta. Säger du till sen när jag får grilla? Du brukar vara tacksam över att jag har tagit de här bitarna. Ja, det tycker det är viktigt för dem att se alla steg som går igenom i processen. Ja, nu är det dags. Grilla. Nice. Yummy. Nu blir det mat. Är du här för att presentera? Det är jag faktiskt. Min otroliga pasta. Det här var ju så den var tänkt och gjord. Ja. Så vi har bacon, vi har mozzarella. Parmesan. Moder Raus eller vad den hette. Vi kan klippa in den. Ja. Du har lite grönsaker. Eller vad heter det? Och sen lite persilja. Ja. Men där är Special... potatis och sånt. Potatisen. Här är min pasta fast din version då. Ja, nice. Där är min din som har gått pasta, åt helvete. Som är då carbones. Emily's supersallad. Ja. Någon otrolig pineapple mix som vi såg i butiken. Aldrig smakat. Det här gör ju alltid du och jag när vi äter kött. Väldigt gott. Och sen är det köttet. Sen är det köttet. Och sen tror jag att vi ska efterrätta borta. Ställt lite berries. Och så vattnet. Och lite mag. Margarita. Cheers. Och så är det här ute. Vi har ju även en gäst. Men hon är inte här. Jag vet inte vad hon gör. Nu ska jag hälla upp lite marg. Och sen ska vi se vad Karo tycker om vår matlagning. Hoppas hon gillar den. Okej. Hugg in. Hon är den enda domaren nu över pastan. Ja, men det här är inte rättvist. För du gjorde fel till mig. Fast det spelar ingen roll. Jag ställde in det på den tiden som det stod. Men det blev i alla fall inte helt kokt. Okej, ja. Börja med den goda pastan. Jag sa åt han, skär ett snitt i korven, tar du ut all färs och Ja, smular okej, jag den, vet, förstår som man du? gör. Ja. Som man Yes. gör. Ja. Då stod han där med några korvar som jag fick skära upp. Sen har han tagit mitt pastavatten och satt en tid. Sen har han liksom inte kollat det. Får jag smaka nu? Jo, men det där är inte min pasta, okej? Det tävlar inte längre. Börja med att Vi kan inte avsluta tävlingen innan den har börjat. Det är ju mer att säga vilken pasta. Oj, nu har vi ingen spotting till det. Det är mer att säga vilken pastasås som är godare. nu ska jag tala smaka först innan jag säger något. Pastasåsen mer. Visst var det äckligt? Men ni är så elaka. Vänta. Okej, men den var ju liksom inte kokt. Men Alltså hörni, jag har lagat all den här maten. Jag gav er en uppgift att ni skulle hålla koll på vattnet på båda Du pastorna. var inte så mallig än, jag är inte färdig. Jag är absolut inte det är färdig. såsen du ska smaka. Men jag vill helst inte att du äter mer av den dåliga innan du äter den god. Såsen är jättegod, korven är jättegod. Men jag fattar att man ska klotat ut den. Eller hur? Som man gör med Italian sausage. Och det är ditt fel där borta. Pastan är ju inte helt färdig, men det är mitt. Sabotörer. Nu måste jag bara blanda ut lite. Ja, det förstår jag. Bacon över disk. Och det här är också den billigare pastasåsen. Alltså den här pastan är ju perfekt kokt. Den smakar ju som en riktigt välgjord pastasås. Eller? Det här smakar som en pasta man köper på en restaurang. Visst. Tycker också det. Den här smakar också gott. Men Hade den varit färdigkokt så hade den smakat. ja, men hade den verkligen det? Jo. Tror att den hade varit lika god? För jag vet inte. För jag vet inte om jag tyckte den här pastasåsen var lika god alltså. Ser du, Mamma Ru vinner. Jo, men jag tyckte den var god. Men den är lite spicy. Men den är ju från världens mest liksom, kända
Ja. pass eller... Jo, men jag tycker den här vinner, hörni. Ja. Så ska ni köpa en pastasås, köp Klippas. Ru eller Rau eller vad fan den Rau. heter. Rau. Rau. Jättegod. Hallå där. Hej! Gud. Nu är man lite trött. Vi har liksom legat i solen, vi har ätit, vi har lyssnat på musik. Riktigt härlig dag. Jättehärlig dag. Nu dricker jag en liten puppy. Papi. Snart är det dags för Vegas. Ja, fy fan vad roligt alltså. We're going to Vegas, you guys. Viva Las Vegas. Men det blir i en annan vlogg. Ja, det blir det. Tack snälla för att ni har tittat på den här videon. Det har varit så roligt. Vi har som sagt Vegas framför oss och några dagar till i LA innan vi sen åker hem. Härligt. Ja, och lite badrumsskåp och lite andra roliga grejer som också kommer från den här resan. Och ni får jättegärna kommentera här under vad ni tycker om de här resevloggarna och Prenumerera. exakt, gilla videon och så vidare. Så ses vi snart igen i nästa video. Hejdå!